kan gå så länge hjärtat kan slå, så länge solen den glittrar på böljorna blå. Och då ska vi se här. Jag kommer ihåg första gången jag gick på den så kallade Folkets bio, då hette det då. Det var tidigare Hagabion. Då var det jag och Bebbe som skulle se den här då pansarkryssaren på Tempkin. Nere. Och då var det nämligen så att vi satt där inne och jag hade satt igång rullen. Och jag kollade ju inte på bio då, utan jag var ju då liksom elektrisk ansvarig. Och så var det, så kom jag ihåg att då hade ju liksom då Pebbens son då som tidigare var på varvet, och han hade lagt alla rullar i en stor hög då så att det började brinna allting då. Och då brann ju Folkets bio ner, och efter det så kom Hagabio. Och nu kommer de då och ska spela in den här sådana slinglar som ska spela in någon jävla påfågel då. Och på min tid, hallå, på min tid så var det inte påfåglar. Då var det fan i mig, då var det höns. Höns och... Så länge...